Du filmar. Så. Och så lägger vi telefonen där borta. Oj. Så. Här. Det är lite på sidan. Ja. Det är jobbigt i täcket kanske. Mm. Wow! Fick du den Så ut? tar den och sätter sig upp och suger bara. Ja. Det går inte bara att ringa med den. Det finns massa andra funktioner också.